Jag tänker nu visa hur man kan i Query Studio styra i vilken ordning en beräkning ska kalkyleras. Jag börjar då med att starta Query Studio. Jag lägger till ett antal kolumner som jag vill ha i min rapport. Jag vill se per ordermetod hur min produktförsäljning ser ut. Så jag tar tag i ordermetod. Vidare går jag ner och väljer Product Line, Product Type. Lägger dem till höger. Sedan går jag in och väljer Actual Revenue, Planned Revenue. Lägger dem ytterligare ett steg till höger. Sen väljer jag att gruppera per Order Method och Product Line för att få grupperingar och deltotaler. Där har vi dem. Sen vill jag utföra två stycken beräkningar. Den första beräkningen visar diffen mellan actual revenue och planned revenue. Markerar de två, högerklickar och infogar en kalkylering. Det ska vara subtraktion, diff. Vi kallar den kolumnen diff. Lägger till den. Nu ser vi att den då beräknar både för product type, product line och vidare även för order method. Nu vill jag göra en procentberäkning. Så jag vill ta differensen genom the planned revenue. Markerar de två, högerklickar och väljer calculate. I det här fallet så väljer jag division. Och vi kallar den nya kolumnen diff procent. Dessutom så vill jag göra en formatering av mina värden till procentvärden. Så jag väljer format data. Ändrar till percentage. Jag vill ha en decimal. Och jag klickar OK. Vi kan nu se att vi får korrekta beräkningar vad gäller de olika produkttyperna. Men så fort vi kommer på en produktlinje så summerar mina procentsatser. Vilket jag inte vill att den ska göra. Men det här kan jag styra genom att välja under Edit Data, Summarize. Jag går in under Advanced. Och här kan jag då styra och säga summera först de olika produkttyperna upp till produktlinjen. Sen gör kalkyleringen, det jag gör procentberäkningen. Vi klickar OK. Och vi kan nu se att vi har fått en korrekt procentberäkning. Jag sparar den sen som procentberäkning. Och den här kan nu användas för eget bruk eller för de olika rapportkonsumenterna. Det var allt. Tack så mycket.